Hallå dig! Som ni ser i titeln så kommer jag idag prata om en skräckfilm som heter Hereditary. Och det som är så speciellt med just den här filmen är att det sägs att det är den läskigaste filmen som någonsin kommer att ha släppts. Den ska både vara bättre och mer rysande än mästerverk som till exempel The Conjuring. Den ska vara bättre och mer rysande än Jigsaw. No. Och den ska vara bättre och mer rysande än Don't Breathe. Den ska med andra ord vara bäst. Den bästa och mest läskiga skräckfilmen ni någonsin kommer att ha sett. Den har dock inte haft biopremiär här i Sverige än och det har den 27 juli 2018, vilket är nu på fredag. Om ni kollar in min Insta så har jag ett samarbete med Nordisk Film där 5 personer kan vinna 3 biobiljetter var. Och dessa biobiljetter gäller då enbart för filmen Hereditary. Så detta vill ni inte missa, för jag tror på riktigt att detta kan bli typ den bästa filmen någonsin. Eller det känns i alla fall så. Ja, det är upp till bevis. Men hur som helst, nu tycker jag att vi hoppar in lite mer på djupet av denna filmen. Okej, så jag tänkte börja med att läsa själva handlingen. Jag hittar dock inte den svenska handlingen, så det jag kommer läsa upp nu är den engelska handlingen översatt till svenska. När Ellen, Graham-familjens respekterade ledare, går bort börjar hennes dotters familj få reda på mystiska, men ännu mer skrämmande hemligheter om deras förfäder. Desto mer de upptäcker, desto mer försöker de bli av med det hemska ödet som familjen verkar ha väckt till liv. Så ja, det låter ganska spännande i mig. Men om jag ska vara helt ärlig med er här nu så tycker jag faktiskt inte det låter som den mest spännande och intressanta handlingen någonsin. Tror mig inte fel, alltså det låter riktigt bra. Men ja, alltså det känns bara som att jag har läst bättre handlingar som liksom har fått mig att bara wow, den här filmen, wow, typ. Så man kan väl säga att jag har läst handlingar på andra skräckfilmer som har fallit mig mer i smaken än vad den här handlingen gjorde. Men vad jag kan säga utifrån handlingen är att det verkar vara en väldigt spännande film. Det känns som det alltid kommer vara en så här mystisk stämning av filmen. Liksom när familjen gräver i deras förflutna och så händer liksom värre och värre saker och det blir bara läskigare och läskigare. Och ja, men det känns som att det kan vara väldigt nice. Nu så hur som helst så tänkte jag att vi ska se på trailern till filmen tillsammans. Nu kör vi! Come on, Peter. Here's your suit. Det är typ så nice att de går in i ett dockhus eller filmar så kommer de in i ett dockhus. Jag undrar om det har någonting med saken att göra. Det är typ så här. Är filmen på riktigt? Kommer det handla om ett dockhus egentligen? Är det bara en lek som någon håller på med? Eller ja, varför går de in i ett dockhus? Liksom, va? It's heartening to see so many strange new faces here today. I know my mom would be very touched and probably. Hon ser faktiskt väldigt snäll ut, mamman. Alltså, hon som dog då, ledaren av Graham-familjen. Väldigt snäll. A little suspicious. My mother was a very secretive and private woman. That's grandma? You know you were her favorite, right? Even when you were a little baby, she wouldn't let me feed you because she needed to feed you. She was a very difficult woman, which... Ja, så det fortsätter ju komma upp så här typ docksaker och sånt, så jag antar att det... Eller alltså det verkar ju som att mamman typ jobbar med att göra små dockfigurer, eller så är det kanske bara en hobby eller någonting. Ja, det lär vi märka i själva filmen sen. Maybe it's lazy.
I recognize you from your mother. What? Sometimes I swear I can feel them in the room. Nej, lilla fågeln. Oj, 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 oj. Gud, vad grovt. She had private rituals, private friends. Who's gonna take care of me? You don't think I'm gonna take care of you? But when you die. Oh, but when you die. She wasn't altogether there. Oh, nej! Jag hatar när det är hundar i skräckfilmer. De kommer typ alltid dö och jag blir så ledsen när hundar är med. Jag klarar inte med eller jag klarar inte av hundar i skräckfilmer för jag blir så ledsen. At the end. Oh. Wow. Mom? I don't like this. Dad, I don't like this. What's happening? Vega! Don't you ever raise your voice. Oh, yeah. I am your mother. Please stop. Mom, what's happening? Make it stop. Make it stop. Oh. I just don't want to put any more stress on my family. Aww. Ja, det var den. Ja, nu pausar jag ju typ mitt i allt så här hela tiden och pratar lite så ni fick inte se hela så. Men jag har länkat trailern i beskrivningen om ni vill se hela bara så. Oj. Men ja, okej. Det var ganska chill så här i början och ja, men sen så såg man liksom i slutet av trailern hur det bara trappades upp så här och blev bara puff, puff, puff. Det känns som att filmen har typ väldigt många saker som olika människor är rädda för. Typ de har så här små dockor och de hade djur och de hade insekter, det var eld. Undrar om det är så här en film som har många pop-up-effekter eller om den är liksom läskig psykologiskt liksom så här, man bara tycker att det är fett trysande. Jag tycker väl att typ en kombination av de två oftast blir jävligt bra. Alltså så. Och det känns som att denna filmen kan ha det. Vad jag också gillar med den här filmen och varför jag egentligen tror att den är så jävla bra är för att den har fått så himla bra kritik. Alltså den har ju inte ens släppts än, men det snackas redan om att den kommer att bli Oscar-belönt. Och det är ju ganska så sjukt ändå. Alltså folk snackar så himla bra om den, så man kan ju inte bli annat än extremt taggad och liksom tro på att den är så bra som alla säger. The Hollywood Reporter skrev till exempel att filmen var 2 timmar i andnöd med tilltagande skräck som aldrig avtar. Och det säger ju bara en sak. Bra jävla skräckfilm. Eller hur? Men det är ju alltså så länge de som inte kollade på filmen var typ mesar då. För mesar tycker väl att allting är läskigt liksom. Så då är det ju kört. Men jag lär ju märka efter att jag har sett den här filmen på bio om den verkligen är så bra som alla säger. Eller om det bara är bullshit. Jag ska ju definitivt se den. Alltså alla höjer upp ens förväntningar så mycket att jag blev helt till mig, typ. Det känns liksom omöjligt att den kommer att vara dålig. Och är den dålig så då är det ju något fel på folk. Liksom, jag menar, jag älskar The Conjuring. Jag tycker lätt att The Conjuring är en av de bästa skräckfilmerna som någonsin har gjort på denna planeten. Och de säger att Hereditary ska vara mycket bättre än The Conjuring. Så att men de kallar ju inte det för den läskigaste filmen någonsin för inget. Hur som helst, glöm inte att vara med i min tävling på Instagram. 3 biljetter till Hereditary sitter väl inte fel. Om man nu är modig nog att se den på bio. Men jag tror att ganska många som kollar på just den här videon och på min kanal kanske överlag älskar skräck och klarar av att se den kanske. Kanske. Det beror ju på hur läskig den är. Den kan ju vara helt så att jag till och med blir helt så. Men det tror jag faktiskt inte, tyvärr. Alltså. Och ja, förresten, om ni vill att jag ska göra en video efter att jag har sett filmen och liksom recensera den och säga exakt vad jag tyckte om den. Var den bättre än alla andra eller var den typ mycket sämre? Alltså jag kommer vara helt rå, jag kommer säga exakt vad jag tycker. Ja, om ni vill det så kommentera det här under så jag vet det. Det ska bli så spännande att se om denna filmen toppar alla skräckfilmer som jag någonsin sett.
Alltså jag tror faktiskt inte att den gör det, men vem vet. Det är sjukt om den gör det. Men ja, det var nu allt för denna videon. Hoppas att ni gillade den och att ni är lika taggade på Hereditary som jag är. Glöm inte att du besökte jag älskar dig. Hejdå!